Lukas kapitel 6, vers 43-49. Ett bra träd bär aldrig usel frukt, inte heller bär ett uselt träd bra frukt. Varje träd känns igen på sin frukt. Man plockar inte fikon på tistlar eller druvor på törnbuskar. En god människa bär fram det som är gott ur sitt hjärtas förråd, och en ond människa bär fram det som är ont ur sitt onda förråd. Hennes mun säger vad hjärtat är fullt av. Varför säger ni Herre, Herre när ni kallar på mig, om ni ändå inte gör som jag säger? Den som kommer till mig och hör mina ord och handlar efter dem, vem är han lik? Det ska jag visa er. Han är lik en man som när han bygger ett hus gräver djupt och lägger en grund på berg. När floden svämmar över vräker sig vattnet på huset men förmår inte rubba det, eftersom det är välbyggt. Men den som hör och inte handlar, han är lik en man som bygger ett hus på marken utan att lägga någon grund. Floden vräker sig mot huset och det rasar genast upp och förödelsen blir stor. Förvandlingen av våra liv börjar i vårt innersta väsen. Men det får inte stanna som en inre upplevelse utan också bära frukt och komma till uttryck i handling. Genom att lyssna till och tillämpa vad Jesus lär förankras vi hos honom och behöver inte vara rädda att möta död och dom. Se det goda trädet med friska rötter och rik frukt. Många av oss är intellektuellt nyfikna och söker gärna teoretisk kunskap, men är trögare när det gäller att förändra det liv som vi faktiskt lever. Hur vill du göra för att både fördjupa din tro och låta den komma till uttryck i det levda livet? Jesus, hjälp oss att leva det liv du tänkt inifrån och ut. Låt oss finna rot och fäste i dig så att vi kan bära frukt och bli till människors välsignelse. Gör oss vakna över varje möjlighet att göra dina ord synliga i våra handlingar. Amen.